Hej allihopa och välkomna till mig. Nu så tänkte jag testa Celsius. Den här är helt kalorifri. Gud vad svårt det ska vara att säga. Winter Limited Edition. Ska smaka frusna bär, tror jag. Eller står ju det, frusna bär. Så att jag vill testa den här då. Den var faktiskt gul. Jag trodde den skulle vara typ röd eller något. Så där ser den ut. Jag ska bara vinkla kameran lite så. Nu ser jag bättre. Eller nu ser ni bättre. Så. Ta och smaka på den här då. Det luktar typ skogsbär och hallon. Den här var helt okej, tycker jag. Dock så var den lite sur. Lite sur. Men det var väldigt, väldigt god samtidigt. Så har ni inte testat den här så testa den innan den försvinner. För att den finns bara typ i vinter. Jag vet inte hur många upplagor de har gjort på den här. Men det, testa den. Ha det bra. Hej då.